Ja, men hej, välkomna tillbaka till Lillkungen spelar och idag så är det single player fredag igen och vi ska fortsätta med där vi avslutade. För det första så ska jag hugga ur all kol i mitt tak. Så vi har det och sen ska vi gå och hugga trä, fixa kistor och ni vet, det vanliga. Så vi ska ha en, först ska vi ha en yxa. En sån här ska jag ha. Den är jättevacker och jättebra när man ska hugga någonting som vi ska göra. Ta ut allt ifrån golvet och allting också. Jag tar inte allt, men jag tar det som syns i väggar och det för att jag ska kunna bli av med det. Och så. Men nu kör vi vidare. Vi lägger in kolen här i alla fall. Där har vi kolen där i. Nu ska vi bara hitta en bra väg ut här. Här hittar vi en bra väg ut. Så. Och nu ser jag att min gubbe börjar bli hungrig. Så vi får välta några kor också när vi ändå håller på här. Så. Vad är det jag behöver för? Kovältare. Där fick jag kovältare. Märkligt. Men som mål för det här så kanske vi ska ha att ta oss till End. Det låter som ett roligt mål. Eller vad tycker ni? Alltså hela serien går ut på att mitt stora Minecraft-äventyr ska ta mig till End och jag ska ta död på den där, vad den nu heter, draken. Jag har faktiskt aldrig, jag tror inte, nej, jag har aldrig dödat den i survival tror jag inte. Helt ärligt, jag har faktiskt inte gjort det för att vi använder det mesta till att kunna, vad är det nu? Hur är det nu? Hur brukar vi? Ja, vi brukar göra servrar för annat folk också, så det brukar aldrig bli så att vi dödar draken i survival som de oftast vill att man gör. Så om vi ska ha som stort mål. Vi försöker se hur långt jag orkar på den här serien. Troligtvis ska den här hålla på hela det här året. Så förhoppningsvis så kommer vi försöka hitta draken. Och om vi hittar draken, då hittar vi också en stor möjlighet att ta död på den. Men då måste vi jaga massa änder. Vad är det nu? Endermans, tror jag. Nu har vi huggit ner lite trä. Hur mycket har vi? Det räcker nog. Men det roliga är, hur mycket mat har vi? Vi har fem. Vi har fem får. Och sen har vi tre ull. Så nu kan jag göra en säng också. Det är bra. Och då tänker vi, funderar på om man ska bygga någon mur här sen som går typ därifrån och runt typ dit. Det kan också vara något projekt till framtiden. Men det får vi se. Och här ska vi fixa så att vi kan gå här. Istället. Så på det första nu ska vi så där. Vi behöver lite kistor känner jag. Vad kan vi göra? Göra två så det blir en dubbelkista. Det är bra. Vart ska vi sätta den då? Sätta den här. Sen tar vi dem där. Så nu kan vi också sova genom nätter. Det är ju en god grej att ha. Så vi sätter sängen. Sätter vi den. Nej. Sätter vi den. Sätter den. Här. Bara på natten. Vad är klockan då? Det är ju typ natt. Fan, här är honom. Det är ju typ natt. Kolla. Solen står inte ens på himlen. Var är den? Var är den?
Var är den? Var? Ah, kolla! I natt! Kolla! Så är det. Så om vi går in igen. Just det, jag lovade att vi skulle mina det här avsnittet, det kommer jag ihåg nu. Så om vi går in här. Vi tar ut det här. Slänger in det där. Lägger järnet där. Sen lägger vi allt skrot här nere. Tror jag. Här. Vi lägger lite skrot. Så. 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 Varför har jag en massa blommor? Det behöver jag inte ens. Inte just nu i alla fall. Jävel. Skit i blommorna. Så, nu går vi lägga oss. Okej. Där är de klara. Och använder vi dem här. Lägger vi in dem också. Så. Plockar vi upp det här. Mäter jag mig till fullt. Så. Och sen väntar vi in dem. Så hittar vi massa järn nu. Nu gäller det här. Nu vet jag hur vi gör här. Nu har jag lite trä. Det ska vi använda. Men jag vet inte vad ni vill se. Om ni vill se att jag bygger och sånt. Annars kan jag göra det off cam. Och sen visa er vad jag har gjort. Eller att ni vill se mig samla material och typ slåss. Jag tror jag skulle ju hellre vilja se mig typ göra äventyr. Typ gå på upptäcktsfärd, se om man hittar någon by eller typ något sånt. Så vi tar ner det. Den här jädra graniten kan vi kasta för det tycker inte jag om. Och jag vet att man kan polera upp den. Och även att man gör det så är den jätteful. Så nu går vi på äventyr. Nu har vi mat. Vi har allt vi behöver. Och min maskros. Den är jätteviktig. Det är det bästa som finns i mitt inventory just nu. Min maskros. Så. Vart ska vi nu? Oh, här ner. Det är liksom en ravin. Där är en creeper. Om vi hoppar här. Så, perfekt. Där är en skeleton. Om vi smyger oss på honom. Bara tar honom. Bara kolla. Vad har vi mer här? Här har vi mer. Järn. Ja, det behöver vi. Som jag sa, vi behöver järn till vad är det nu? Vad behöver vi järn till? Till en rustning så att vi kan överleva sånt liksom. Och sen ska vi fixa något mer. Jag ska försöka ta mig på den här creepern. Ta mig på den. Så vi hoppar in där. Och så bara Sen bara där tog honom. Här har vi lava. Det är inte kul. Om vi tar oss över här. Nu hittar vi inget. Om jag hugger bort det här med maskros då. Så. Kommer vi upp här. Det var nära, det var farligt. Den där behöver vi bli av med. Eller någonting. I alla fall så att den inte rinner där kan den ju inte göra. Det vet som är säkert. Och så. Där, typ där. Det blir bra.
Då finns lyset här i alla fall. Och det är bra att veta. Nu har vi lite mer järn. Hur mycket järn har vi nu? Vi har 14 järn har vi, så jag. Går ner här. Brukar vara bra att gå neråt. Jag vet inte varför, men det bör vara. Jag ska se om jag kan få igång något ljud här. Mitt ljud är lite skumt. Nej, jag får inte igång något ljud, tyvärr. Jag ska se om jag kan fixa det till nästa avsnitt. Och om ni har det, då är det bara märkligt. Men, ja. Här fanns ju ingenting kul. Eller? Att inte vad jag ska göra med all stenar. Fundera på om man ska ha den som muren då. Om vi gör en typ kista till där uppe och så lägger vi all sten till en mur eller någonting. Så. Vi återvänder nu. För att jag känner att vi verkar inte hitta något. Min pickaxe börjar ta slut här också, så. Jag får gå en annan väg och kolla sen. Något. Här har vi mer järn i alla fall, det behöver vi. Jag tror man behöver 25 järn för att vad var det? För att få någonting. För att få rustning. Där har vi någonting. För därifrån kommer jag inte. Det blir äventyr. Kom igen. Upp, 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 upp. Vad var det där? Upp, upp, upp. Jag trodde det var en creeper. Upp, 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 upp. Tror det stopp. Härifrån kom jag. Tror jag. Nej, gjorde jag inte. Nej, jag kom högre upp ifrån. Om vi går häråt då. Det var en creeper. Han vill jag inte prata med. Och där vill vi inte hoppa ner. Det där var tur. Han håller på att ta oss. Vart ska vi här? Här, här, här. Var det där? Var det här? Det var vattengrejen. Jag hittade upp. Nice. Okej, men hur mycket sten har vi? Vi har ganska mycket sten. Vi har lite metall. Men jag tror inte att den här grottan är någonting vi ska fortsätta genomsöka. Men om vi... Jag har lite metall hemma, det vet jag. Så om... ska vi se här. Om vi slår på den och så smälter vi lite till järn. Och så tar vi dem. Tar dem. Så gör vi en ny pickaxe. Så. Vi gör två nya. Nu har vi sex stycken sådana. Så. Gör vi så. Och så.
tror jag. Ja, förlåt för avbrottet, men då fortsätter vi. Nu har vi nya pickaxes och som sagt, vi skulle ha ett mining-avsnitt så... ska vi se här. Nu har vi lite mer sten, det är bra. Och jag har en 45 stack på mig för att kunna ta mig ur kniviga situationer. Så vad gör han? Kolla! Fladdermusen, han är ute och flyger. Vad gör han ute nu, mitt på dagen, liksom? Där! Det ser ut som jag kan höja min grafik. Kan man höja till 16? Klarar min dator av det? Det bör den göra. Ni ser! Där borta. Springer. Tar lite ko på samma gången. Jag vet att vi skulle mina, men tyckte det var något nice här borta. Så vi måste undersöka. Det. Det var inte så nice. Det såg nice ut. Eller? Jo, men det är nice. Men vi går tillbaka och kollar. Om det finns något annat att titta på. Äta. Hur mycket kött har vi? Vi har 10. Oh, jävlar vad mycket kor. Och grisar och grejer. Men ko. Tar den här också, tar den. Det var bara en sjö. Mycket oläder har vi ganska mycket av. Jag har inte så mycket att prata om idag. För jag spelar in det här dagen efter det jag la upp första videon. Så jag har inte så mycket att prata om. Så det... Tyvärr. För att det har inte hänt så mycket. Jag var bara sugen på att veta att jag har lite inspelat, tänkte jag. Så jag bara, men vi spelar in. Liksom. Det... Mer behöver man ju inte veta. Nu är vi hemma igen. Vi kommer försöka utforska den här, tror jag, mer. Och det rör sig lite grejer där. Men... alltså... Vi får äta. Och så går vi ner med svärdet i handen och... Wow! Vad rädd jag blev. Small han tror ni? Han måste ha smält. Bara pa-bam eller pa-bom eller pa-ba. Jag tror mest på pa-ba. Det låter mer nice än pa-bom. Så pa-ba. Så ja. Jag vet att man aldrig ska göra så här. Fast det gynnar sig ibland. Om det gynnar sig bra eller dåligt, det vet man efter typ 2 minuter. Tyvärr. Så vi undersöker. Och det här gynnade till något bra kanske. Det kan ligga det här bakom. Eller? Se. Höjd 11. Det här är perfekt för det. Tror jag. Jag hade riktigt haj på det där längre. Vilka rader och grejer som finns. Just det, en grej jag har som fråga. Vill ni se mig spela minigames också? Bara
minigames i allmänhet på typ någon server. Och om det finns några server ni vill att jag ska spela på så länkar dem i beskrivningen. För då kan jag börja lära minigames för att jag suger på minigames. Fuck you. Fan, det där kunde ha gått illa. Ska vi se här. Finns det någon mera gul bakom? Vi gräver oss vidare och ser vad som händer. Men det finns ju inte ett skit här. Inte ens guld har jag hittat. Seriöst. Oh, vänta. Det är ju någonting. Det är någonting här bakom. Det är inte ett skit. Det var intressant som fan. Eller någonting. Bam, bam. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Eller någonting. Om vi hugger upp här. Upp här, upp här, upp här. Och där. Nej, ingenting här. Men om vi gräver oss lite runt här. Det är tråkigt att mina, är det. Men det måste göras. Men... nästa avsnitt tror jag vi bygger lite på huset, tror jag. Och då kommer vi försöka få i ordning på det så att det ser bra ut och allting. Och så. Så, nu har vi lite redstone. Jag kan inte leka något med det där än, men det är bra att ha, tror jag. Bara får kasta ut den. Där. Så, men jag tror att vi går tillbaka nu. Igen, utan att hitta något vettigt. Igen. Men finns det något under koden? Tänker jag. Eller något. Eller någonting, eller så. Nej, det finns inte ett skit bakom kolen. Och vet ni varför? För att kol är värdelöst. Oj. Ska vi se här. Men... om jag börjar ta mig tillbaka så... ja, då går vi tillbaka, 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 går vi tillbaka. Och så under tiden jag går tillbaka så kan ni lämna like och börja prenumerera om ni tycker mina videos är bra och det hjälper mig. Och bli en bättre människa. Oh, guld! Nice! Guld är alltid nice. Och frågan är vart i helskotta jag kommer ifrån. Härifrån kommer jag inte. Eller? Där är en massa jävla creepers. Och mer guld. Bara för att man ska tillbaka så hittar man ju allt. Det är ju ofta så det rullar i det här spelet. Där. Där var du. Du ska inte komma nära. Bort. Bort, sa jag. Bort då. Det var nära. Det var för nära. Vad kan man göra av guld? Jo, man kan göra roliga grejer, tror jag. Jag var inte riktigt med på vad man kan göra med guld. Jag har spelat ett tag, men, eller jag har spelat i typ 3-4 år, men vi använder inte guld eftersom att det är så odugligt. Vi plockar det bara. Vi använder det som pengar på servrar när vi spelar. Bytesrättshandel och sånt. Bytesrättshandel. Det var ett jävligt krångligt ord.
Oh nej. Ser ni vad jag ser? Ser ni vad jag ser? Oh yeah. Diamanter. Fuck yeah. Vilken tur man har. Hur många var det? Det var 5. Åh, oh, och ser ni där då? Det är ännu mer. Det... Åh, oh, men herregud. Kom igen alltså. Det gäller bara att jag inte ramlar eller så. Så vi gör så här. Så här bygger du världens säkerhetsbarriär och skit. Hur många var det här då, tror ni? En till. Hur många var det? Det var 9 stycken vi fick här nu. Är det något mer? Fuck yeah. Diamanter. Då kan vi åka till Nether. Om man har diamanter så kan man åka till Nether. Om man kan åka till Nether så är man kung. Det är ganska bra. Men jag tror... Jag ska bara ta en titt till. Annars så kommer jag avrunda avsnittet här nere. Och gå upp. Offcam. För att jag hittar verkligen inte ut. Så det kommer ta ett tag. Och så. Så jag... troligtvis om det inte händer något mer intressant, spännande, häftigt här nu. Nej, men jag tror faktiskt att jag avrundar här och så gräver jag mig upp. Och så ses vi i nästa avsnitt. Och då är jag hemma i min säng och sover som en bebis. När ni kommer återvända till den här världen. Och glöm inte att gilla, prenumerera, gilla för diamanter. Gilla för diamanter, det är viktigt. Och prenumerera om ni vill se mer och skriv gärna en kommentar om vad jag ska bygga och vad jag ska göra och sånt. Och Minehack, jag kommer inte ge dig kakor. Så det är allt jag har att säga om idag och vi ses i ett kommande avsnitt av Minecraft. Vad heter det nu? Lillkungens äventyr i Minecraft. Så vi hörs i nästa video och hej då!